Hej och välkommen till Antipodden. Mitt namn är Rasmus Dahlstedt. Idag träffar jag entreprenören och YouTube-fenomenet Henrik Jönsson för att tala om hans bok Bli fri, 7 principer för oberoende. Men också reda ut om man kan tjäna både Gud och mammon. Missa inte det. I mars 2018, det vill säga för 5 år sedan, såg den här podden Dagens Ljus. Programmet med Henrik Jönsson är nummer 50 i ordningen. Detta firas med ett erbjudande. I webbshoppen som du hittar på rasmusdahlstedt.se/shop kan du den närmaste veckan, det vill säga 8-15 mars, om du i kassan skriver in rabattkoden AP50, handla fraktfritt. Botanisera bland butikens böcker, muggar, t-shirts, tygväskor och kylskåpsmagneter. Du kan också uttrycka ditt stöd genom att swisha till nummer 070-881-8591, 070-881-8591. Nu till programmet. Dagens gäst är entreprenör, samhällsdebattör och YouTube-charmör. Just nu är han aktuell med boken Bli fri, 7 principer för oberoende. Välkommen till programmet, Henrik Jönsson. Tack så mycket, Rasmus. Det är trevligt att vara här. Det är första gången jag blir bjuden på en gräddbulle i en podd. Glutenfri också. Glutenfri, det passar mig utmärkt. Jättetrevligt. Kommer vi komma tillbaka till. Frihet är det bästa ting som sökas kan all världen kring. Orden är biskop Thomas ur hans frihetssång. Redan på 1400-talet tänkte man på dessa saker. Var biskopen libertarian? Jag kan inte tillräckligt mycket om honom för att säga hur han skulle placeras in i en modern liksom ideologisk begreppsvärld. Däremot så tycker jag det finns fog för att se att frihetstörsten är en av de primala drifterna som har funnits med i den mänskliga kulturen hela tiden. Eller vad ska man säga? Kampen mellan kollektivets ambition att rå om varandra och individens behov av att få vara arkitekten för sitt eget liv. Och där en liten käpphäst jag har i precis det sammanhanget är ju att om du inte har utrymme för att utveckla din egen individuella autonomi så blir det inte heller möjligt för dig att egentligen vara en moralisk varelse. För att om moralen är institutionaliserad så berövar det dig möjligheten att pröva och utforska och utveckla din egen moral som en tänkande individ. Vi har ju också Sång till friheten, Björn Afzelius. Om du får välja någon att ta med till Nödö, är det biskop Thomas eller Björn Afzelius? Spontant sett så tänker jag att en biskop skulle vara roligare att tala med om exeges. Afzelius, han var med i Hula Bandula Band och sådär. Jag tycker det har nog blivit lite vänsterbaktungt för mig på Nödö i det långa loppet. I övrigt inget ont sagt om Afzelius. Nej. Varför är det viktigt med oberoende? Ja, utan oberoende så förvandlas ju gemenskaper lätt till någonting väldigt otäckt i min mening. Därmed inte sagt att det är ett problem att gemenskaper finns och att man väljer att delta i gemenskaper. Men om det inte finns ett individuellt oberoende, det vill säga möjligheten att välja vilka gemenskaper man vill ingå i, då blir de här strukturerna väldigt lätt, väldigt hastigt betvingande. Vilket vi ser genom hela historien, återkommande. Att olika maktkollektiv betvingar och begränsar individer. Vilket ytterst inte bara skadar de här individerna, utan hela samhället, hela civilisationen. Mm. För kollektivism, det har ju en negativ klang. Det positiva där kanske då är just gemenskap. Vilka gemenskaper kan du tänka dig att ingå i frivilligt? Mängder av gemenskaper. Jag känner
att jag redan är med i en gemenskap med dig till exempel, en värdegemenskap som vi och många andra delar. Jag känner gemenskap som svensk medborgare. Jag känner mig som, och även en gemenskap med alla småföretagare som kämpar och anstränger sig. Du satte precis innan vi satte igång så pratade du själv om hur jobbigt det är ibland att liksom arbeta inom teatern. Man får alla hattar på sig på en gång. Det där är ju en entreprenörsroll också. Det känner jag stor gemenskap med. Och sen går det ju att känna gemenskap med även alla människor som känner glädje, sorg eller någonting annat, eftersom man som kännande tänkande människa också har de registren. Jag tror att den grundläggande grejen här är att man måste få möjlighet att välja vilka kollektiv man ingår i. Och man måste få välja att kunna både joina dem och lämna dem dessutom. Mm. Bli fri. 7 principer för oberoende är till skillnad mot frihetligt självförsvar, som du skrev 2021, en bok för hjärtat snarare än för hjärnan. Du riktar dig till dem som har tröttnat på politik, som ledsnat på andras inkompetens. Vilken är den mest iögonenfallande inkompetensen idag? Ja du Rasmus, alltså, jag vill egentligen inte rikta kritiken mot enskilda individer eller ens partier i det här fallet, utan på något sätt så slogs jag personligen i den här valrörelsen som blev så synnerligen lowbrow och så smutsig och anklagande, där folk alternerade på båda sidor av liksom det politiska spelfältet mellan att försöka ta heder och ära av varandra på helt oseriösa sätt och å andra sidan försöka göra utfästelser och löften som på inget sätt skulle gå att uppfylla. Och det där är väl en slags inkompetens som just nu verkar plåga hela den västerländska liberala parlamentarismen som ideologiskt och politiskt system. Det kanske har varit lite grann så där hela tiden. Det är svårt att säga, man är alltid förblindad av sin egen tid. Det kanske alltid har känts på det sättet av människor, lika väl på 1800-talet som det känns för mig, kanske även för dig idag. Men oaktat så, jag kände mig efter den här valrörelsens slut liksom, jag kände mig smutsig. Jag tyckte allting var, det var så lågt, och varje gång jag trodde nu kan det inte bli lägre så fanns det alltid en ny nivå. Och det var med avstamp i det liksom, bland annat, som jag fann en del av krutet till att fullfölja den här boken. Mm. Om vi börjar från början, i början av 90-talet i alla fall, i samband med att du berättar för din pappa att du vill starta ett bolag, har ni en konfrontation. Vad händer i det mötet? Det var inte så mycket en konfrontation egentligen. Min far, som ju är präst, han är en kyrkasman, har ingen kunskap eller intresse av affärsverksamhet eller entreprenörskap eller affärslivet. Så att när jag berättade att jag hade en affärsidé, jag har liksom varit lagd åt det entreprenöriella hållet hela mitt liv, så sa han till mig så att om du väljer att gå den här vägen, min son, så kan jag inte längre hjälpa dig. Och han uttrycker sig verkligen på det där sättet. Det låter liksom så här lite uppstultat på något sätt. Men han menar ju ingen, det var liksom inte en kritik. Utan det var ju som en slags information att väljer du det här så kan jag inte skydda dig eller ta hand om dig längre. Mm. Ja, det är ju lite som slutbilden i något sånt här engelskt kungadrama. Eller som den förlorade sonen. Pappa sa ju också så här, så vad har jag gjort för att få en sån mammondyrkare till son liksom? För att jag var ju intresserad av att vara liksom ekonomiskt framgångsrik också som ung. Du, apropå prästsöner, jag måste ändå ha det här. Du får en liten present. Jag har skrivit en bok som handlar om en prästson. Han är tonsättare, Fredrik Sixten heter han. Så kan du jämföra era öden. Men tack snälla, den ska jag med glädje läsa. Du är i boken noga med att påpeka att du inte är född med silversked i munnen. Ja. Din fars prästlön skulle försörja hela familjen på... Hur många var ni där i hushållet? Ja, vi var 6. 4 barn och mamma och pappa. Mm. Hur var det att växa upp i Malmö i slutet på 70-talet, 80-talet? Alltså, jag hade det ju bra.
i min familj, eftersom den präglades av bildningsideal och kärlek. Däremot så långt senare i livet så fann jag liksom den intellektuella referensramen för att kunna beskriva olika typer av känslor som jag faktiskt hade, även som ganska liten. Och man skulle väl kunna säga att jag reagerade redan då. Alltså när jag har, de första minnena som jag verkligen har, det är någonstans runt 1979 när min lillebror föddes. Jag är född 75. Och jag ska säga det så här, en populärkulturell referens som kanske fler människor kan relatera till. Det blir målande experimentellt istället. Det fanns ett tecknat barnprogram som hette Kalles klätterträd när jag var liten. Har du sett det? Nej, jag har vaga minnen. Ja, det går att googla fram det på YouTube. Det är en sån här 70-tals barnprogram, socialrealistiskt, lite kontemplativt, ganska poetiskt, tonsatt, vignettmelodi av Jojje Wadenius förut. I det här programmet så ser man i slutet Kalle ligga uppe i sitt klätterträd medan kameran zoomar ut över en tecknad bild. Man ser liksom staden, den stora urbana liksom svenska staden, blir större och större till sist. Så liksom, det är så himla litet. Och den här stan är generellt lite trasig. Det är så att det är sprickor i väggarna där tegelbrickorna lyser igenom och sådär. Och på något sätt så fyllde mig alltid den här avslutningen i Kalles klätterträd med en form av vemod som barn. För att det kändes som att det satte fingret på så här individens pyttighet jämfört med liksom samhällets storlek och samtidigt bitvisa förfall då i att det var så mycket små skavanker och trasiga grejer. Så att detta kände jag också när jag, som barn på 1970-talet, att en del saker var lite vemodiga i sin sitt liksom socialrealistiska liksom estetik. Ja, men däremot kan jag inte hålla med om det här med Staffan Westerberg. Jag minns ju Lillström på Syster Yster. Mm. Så att den indoktrinering som pågick då, den var ju ändå mysigare. Alltså, jag gillar ju Staffan Westerberg. Alltså, det är många som pratar om, som är i min generation, som växte upp med det här, som tycker att han typ traumatiserade dem eller någonting. Mm. Jag tycker det är väl verkligen att ta i. Jag kommer inte ens ihåg tillräckligt mycket liksom actual content för att kunna avgöra om han höll på med någon slags vänstergrej. Jag tror mest att han bara var lite av en propellerhjärna liksom, som gjorde rätt flummiga dockteaterskådespel med en slags ganska mörk existentiell underton. Men de var mysiga, de där strumporna. Alltså Lillestrump och Syster Yster, de var ju gulliga. Jag gillar dem. Han gjorde ju en julkalender med dem också någon gång 1983 eller 84, någonting sånt. Som jag tyckte jättemycket om. Mm. Du träffar en syokonsulent. Ja, det stämmer. Karin Halvardsson. Ja, namnet är halvt fingerat. För att skydda de skyldiga slash oskyldiga. Hon har en härlig gula bländröst. Ja. Och hon säger, det är jättesvårt att starta bolag. Ja. Det sa hon till mig. Mm. Men det är där och då som du så att säga blir libertarian. Nej. Just libertarian, det som begrepp, det kom lite senare när jag var i USA som jag liksom fick det uppvaknandet. Men just anledningen till att jag gick till syokonsulenten var ju just att min pappa hade sagt, jag kan inte hjälpa dig. Och jag kände ingen som visste hur man startade och drev bolag. Så att som en produkt av det svenska skolsystemet så gick jag ju till syokonsulenten, för att hon var ju det ämbete som skulle lotsa mig in i ett produktivt vuxenliv och yrkesliv. Men när jag berättade om min affärs, jag var väl 16, full av entusiasm. Du vet, jag studsar in där liksom och har, så här, jag är lite high på datorer då. Och liksom, det är en sån kulturkrock, för att jag minns inte riktigt hur gammal hon kan ha varit. Alltså antagligen mycket yngre än vad jag trodde. Men låt oss säga, for argument's sake, att hon var kanske i 55-57 års åldern. Gammal Malmötant. Och du vet, på den där tiden, alla rökte inomhus. Alltså Malmö var en ganska mörk plats i början på 1980-talet. Det var ingen vidare. Alltså. Så det blev en väldigt kulturkrock. Jag var full av entusiasm. Jag ville liksom revolutionera världen med modern digitaliseringsteknik.
hon kom liksom från varvstaden Malmö på något sätt och rökte inomhus hela tiden. Så liksom den formuleringen jag använde i boken är ju så här, så att jag insåg snabbt att Karins syrum, det var platsen dit drömmar kom för att dö. Och som sagt, namnet är fingerat, så att du får inga amerikanska skadestånd efter det här. Det är ju... Nej, och det är också viktigt att säga, liksom, de heter ju inte syrokonsulenter längre, de heter någonting annat. Jag har glömt namnet för jag är så jäkla gammal. Men det här är ju inte heller en kritik av deras yrkesskrå. Det finns förstås massor av andra upplevelser. Men just i Malmö, just då i början på 90-talet, så upplevde jag faktiskt att det där var det närmaste man kommer en form av synd. Att ta en ung människas första aspirationer på självförverkligande och bara trycka ner det där så att du faller in i ledet, grabben. Det är omoraliskt i min mening. Du skriver i boken: jag lovade samtidigt tyst mig själv att en dag försöka förändra det samhälle som med alla tillbuds stående medel försökte kväsa mina ambitioner att skapa något eget, att göra någonting annorlunda. Du känner dig tillbakahållen. Du får inte visa hur tapper du är med din käp och ditt svärd här. Ja. Drivs du av revanschism? Nej, inte alls. Jag är inte långsint. Utan saker och ting ändrar sig. Jag är en optimistisk person och ibland så händer tråkigheter. Och det bästa man kan göra med tråkighet är att försöka lära sig någonting av det så att man kan navigera mer konstruktivt själv framgent. Men revanschism är inte en del av det. Däremot så identifierar jag då att de här strömningarna existerar. Det finns attityder som är liksom kreativt kontraproduktiva. Och det som ger upphov till dem, det som upprätthåller sådana strukturer, uppfattar jag som omoraliska och skadliga för mitt högsta värde, som är den mänskliga civilisationen och dess utveckling. Så därför vill jag bekämpa dem, och det gör jag fortfarande utan att visa agg mot någon. Varför måste du förändra samhället? Det måste jag inte. Däremot så är det så här, alltså utifrån min horisont så artikuleras ju ens vilja utifrån ens mest intima förståelse av mening. Och min uppfattning om mening skulle jag säga liksom liknar kanske Aristoteles. Det vill säga att människan är ett värde i sig. Vår civilisation är meningsfull och betydelsefull. Det här känner jag i mitt hjärta. Det här är en del av liksom min essentiella uppfattning av tillvaron. Att allt det vi ser omkring oss här, alla dessa byggnader och fantastiska saker som vi har konstruerat tillsammans inom både kultur, teknologi och vetenskap, har ett egenvärde. Och om man tycker det, att civilisationen är ett positivt värde som är värt att försvara, ja, då riktas ens vilja in mot detta. Och för mig har det då varit min upplevelse är att det bästa jag kan göra är att agera inom entreprenörskap. För jag är inte briljant nog för att vara konstnär, jag är inte intelligent nog för att vara vetenskapsman, men jag har någon slags liksom näsa för att sätta ihop briljanta människors idéer och paketera det till någonting som entreprenörer gör, så att det kommer folk till nytta. Så därför arbetar jag inom entreprenörsfältet för att försvara marknadsliberala ideal, vilket jag tror är nödvändigt för att upprätthålla den innovationsbenägenhet som löser mänsklighetens problem och utvecklar vårt samhälle. Den första principen lyder: vägra begränsas. Och i denna anda så söker du på 80-talet efter affärsidéer. De kommer till dig, några stycken. Ja. Kan du nämna några? Nej, men den mest uppenbara, den liksom lilla söta berättelsen där, är väl när jag utvecklade en liten souvenirbutik ute på en ö i västkusten där vi hade vårt sommarhus. Vilket var en riktig framgångssaga, ska jag säga. Jag fick ju en hög tändsticksaskar av min mormors bror. Och sen så hittade jag snäckskal, klistrade på dem och sen så skrev jag så här souvenir. Liksom. Så smällde jag upp en liten butik med en pall som jag hade lånat.
Och sen så satt jag där och sålde dem liksom för några spänn då liksom. Och det här kan väl ha varit kanske 1982-83. Folk tyckte väl att jag var gullig, så de köpte ju de askarna väldigt mycket. Så jag tjänade ganska, alltså ett par hundra spänn vill jag minnas att vi fick ihop det där. Så då ville jag ju skalera verksamheten. Jag insåg att det finns ju öar i hela liksom grannskapet. Jag måste åka till alla de här öarna liksom och bara göra souvenir för dem också. Men där tog det emot då, för att pappa gjorde klart att du ska inte hoppa på någon färja och bli handelsresande i snäckskal på västkusten. Nu hade du kunnat bli en handelsresandes död där längre fram. Det hade varit förfärligt ju. En bra pjäs. Ja. Men du var 80-talets Ivar Kryger. I betydligt mindre omfattning. Jag skulle säga att min innovationsbenägenhet var inte lika stor. Klistra snäckskal på existerande askar. Det är ett marginellt förädlingsvärde. Men å andra sidan så tog inte min bana ett så brutalt slut som Krygers heller. Men du hade lite problem med prissättningen där. Du kände inte till utbudskurvans elasticitet riktigt där, utan det var ju... Nej, jag gick ju bara på ren magkänsla liksom, så att prissättningen blev fel. Och det här var ju då faktiskt en del av en form av subventioner som nästan alltid är det som gör att prissättningsmekanismen sätts ur spel. Jag fick ju mina första tändsticksaskar av en släkting, vilket gjorde att jag hade ingen bild av deras värde när jag gjorde liksom prissättningen. Så prissatte jag typ min egen arbetsinsats och en bedömning av vad jag trodde betalningsviljan var. Men insåg att jag la ju priset liksom lite lägre än vad askarna kostade i sig. Så då fick jag justera det sen. En annan framgångsrik nisch, du driver detektivbyrå. Då var jag riktigt liten. Ja, en underrättelsetjänst skulle man kunna säga. Vilket jag uppfattar som, det var ju bara logiskt. För att jag försökte då identifiera, liksom, vad har jag för arbetsfält i tillvaron? Ja, men det är min gård på Möllevångsgatan 36B. Vad finns det för opportunities? Vad för värde kan jag liksom addera här? Det är bara de vuxna som har pengar. Jag vill ha pengar så att jag kan typ köpa godis och grejer. Ja, det enda jag kan erbjuda det är egentligen information. För att jag är här på gården hela dagarna när de sticker iväg till sina jobb. Så jag kan hålla koll på vilka som kommer och går. Och det gjorde jag. Så jag ritade av så här blyertsporträtt på folk jag tyckte så skumma ut. Liksom. Jag hade ett kartotek med eventuella kriminella då, som jag uppfattade. Jag tänkte jag skulle sälja den här informationen nu. Men det gick väl ganska trögt. Utöver att jag fick betalt i godis ibland av damen som hade liksom tobaksaffären i vår affär, för att jag varnade henne för eventuella snattare. Men det är också ett samarbete där som inte lyckas riktigt. Du ställer ju din vän där på kvällspasset. Ja. Eller då han somnar, eller han går därifrån, han blir trött för eller sånt där. Ja, han fick inte vara upp så sent, tror jag. Han skulle sitta i sitt rum liksom med en ficklampa som han skulle blinka till mig då, för jag hade också en. Vi kommunicerade med en slags hemgjord morsekod liksom. Mm. Men han bara lämnade sin ficklampa på, så den bara låg där och lyste liksom. Så det blev ju en stor fadäs liksom. Mm. Det funkar inte att jobba med honom. Och det var samma när jag sålde snäckor. Då hade jag också en samarbetspartner som tog sina stål och drog sig ur när jag tyckte vi skulle skalera. Jag ville ju reinvestera pengarna vi har gjort till att produktutveckla. Men han omsatte sitt kapital till godis. Men kan du säga något om det? Är det generellt så bättre att göra allting själv, det här att inte delegera något, att ha total kontroll? Eller är samarbetet underskattat? Kan du säga något om det? Ja, absolut. Nej, jag tycker att samarbete är absolut nödvändigt för att du ska kunna åstadkomma större grejer. Men det är viktigt att du rekryterar rätt människor och lär dig att kommunicera med dem så att ni verkligen förstår varandra. Och det är en sån här, det kan jag säga alla som sitter och tänker på att starta företag, det är ett riktigt tips. Det här med att man drar upp aktieägaravtal och sådär när man sätter igång en business, det är mycket viktigare än vad folk tror, för att alla tror när de går igång med en satsning att we're aligned, vi vill samma sak. Sedan så märker man att vad man lägger in i ordens valörer är helt olika saker. Vad det gäller både arbetsbörda, liksom återinvesteringsbehov, prioriteringar och liknande. Och sen, för det är jättevanligt att folk som försöker sätta ihop bolag tillsammans blir värsta fiender ganska snart. För att ha ett företag tillsammans, det är lite grann som att ha ett barn ihop. Så här, man blir
Man sitter i varandras knä hela tiden. Och om man då inte har kommunicerat och lärt känna varandra ordentligt, så man verkligen förstår att vi har samma värden här på hur mycket energi vi ska lägga in, vad vi förväntar oss av varandra och sådär, så blir det ingen bra. Så att det blir ett uttryck för det. Mina initiala samarbeten, liksom, jag hade kanske inte rekryterat rätt personer, jag hade begränsad rekryteringspool eftersom de utgjordes av mina grannar då, huvudsakligen. Och det andra var också att jag hade inte vid den tiden lärt mig att kommunicera tillräckligt bra. Succén kommer med dataspelen. För du nämnde det, du är datakille. Ja. Och du och din vän, ni designade ett dataspel. Det var så magiskt, ja. Jag älskade den tiden, verkligen. I slutet av 1980-talet. Vi gjorde ett spel på en Commodore 64. Det är en gammal hemdator. Bästa hemdatorn. Helt grym. Och vi var på vippen liksom att få det liksom sålt och publicerat. Men tyvärr så orkade inte min kompis fullfölja sin del av programmeringsbiten där heller. Så att även det spelet blev aldrig av. Hur kom du in på det? Alltså datorer och sådär. För mig var det en sen upptäckt. Jag tror att det har med min personlighetsdisposition att göra. Att jag är vad jag ibland skulle beskriva som neofil. Jag har två begrepp, liksom, neofobi och neofili. Alltså, och neofobi innebär då att man har en aversion mot nya saker. Och neofili innebär att man attraheras av nymodigheter. Så att jag har alltid fascinerats av science fiction och teknologisk utveckling. För att det finns... Jag ska igen göra en skönlitterär parallell här. Fantasy-litteratur blickar bakåt i historien genom att romantisera och fiktionalisera en idealiserad variant av medeltiden som man då införlivar även trolldom och troll och olika typer av varelser i. Science fiction är en dörr mot framtiden som istället för att ha sin resonansbotten i det förflutna blickar framåt och säger hur skulle världen bli om någon kom på X, Y eller Z? Och det har alltid resonerat mycket mer med mig, för att liksom sitta och läsa om medeltiden, ja, medeltiden har varit, jag fattar, det var lerigt, folk red på hästar, absolut. Nu har vi åtminstone bilar och internet, liksom. Jag vill hellre tänka på hur ser det ut om 1000 år, om någon får en pang-idé, någonting som är lika stort som internet. Och därför har jag alltid gillat science fiction och gillat, jag är framstegsoptimist och innovationsoptimist. Så därför var det naturligt för mig att när datorer började dyka upp i min barndom så blev jag supernyfiken på att lära mig allt om dem. Och detta tar dig till landet där borta, Silicon Valley, Kalifornien, San Fran. Ja, så småningom. En reflektion du gör på sid 57 i boken. Jag insåg hur djupt präglad av min uppväxt i ett kollektivistiskt samhälle jag i själva verket var och hur långt jag hade kvar på min personliga resa mot att bli fri. När är man fri? Du, det är den bästa frågan. För det går ju inte att ge ett enhetligt svar på det. Utan det är ju i allra högsta grad någonting som varje individ måste upptäcka för sig själv. Att eliminera tvång och ofrihet är en bra början. Jag är full av tillförsikt och glädje och ser att jag har lärt mig en del saker och är på väg någonstans i mitt liv som fortfarande präglas av intresset och det ständiga återvinnandet av friheten. För att det ska också sägas att frihet är ju inte, det är ju inte en punkt du når så att fan vad nice, nu är jag fri, klart, klappat och klart, och bara hämta in champagnen, nu är jag färdig. Utan friheten måste ju hela tiden, varje ögonblick återvinnas. Inte minst från dig själv och saker som betvingar dig själv i form av begränsande vanor och invanda hjulspår. Lika väl som andra människors förväntningar och sånt man reagerar på. Så att hela tiden måste man utvärdera och skärskåda sig själv för att igen på nytt födas i frihet.
Ursäkta inget. Mm. Du skriver: att befinna sig i en svår situation är aldrig en ursäkt för att inte försöka förbättra sin position genom aktiva handlingar. Och vidare: tvärtom betraktar jag den framväxande samhällsordning där olika grupperingar belönas för framhävandet av upplevda oförrätter som direkt civilisationsfientlig, eftersom det gör offerskapet till en valuta. Mm. Offerkulterna blomstrar idag. Ja. Alltjämt är det för många den bästa strategin att odla myten om sig själv som förtryckt och sidosatt, underprivilegierad. Hur kan vi få människor att inte spela offerkortet? Det enda sättet att påverka den här typen av liksom paradigmatiska processer tror jag är att genom att försöka anstränga sig för att vara förändringen man vill se i tillvaron själv. Jag är i kontakt med massa unga människor runt om och åker land och rike runt ofta och föreläser och träffar unga entreprenörer, träffar liksom kommunpolitiker, allt möjligt. Och i de sammanhangen så försöker jag möta människan som individ och ingjuta genom mitt eget exempel en inspiration för att vara en proaktiv individ istället för en reaktiv liksom offerskapsmentalitet. Så jag menar, advokerar man frihet så kan du ju inte heller säga att vi ska gå in med en statlig hård hand och reglera fram frihet. Det är ju en paradox, det går inte. Sen så tror jag att det där är cykliskt också. Att folk har haft väldigt mycket frihet och liksom, titta på USA i slutet av 1990-talet. Jag tror att det var en av de friaste samhällsbildningar som historien någonsin har skådat. Och nu har det där svängt ner i ett läge, ett mycket dystert läge för Amerika som har blivit väldigt repressivt ur mitt perspektiv. Både till höger och vänster. Inte kul. Då får man väl vara optimist så tillvida att när man väl touchar den där botten så kommer en frihetsreaktion därifrån. Men oavsett att den här rörelsen mellan repression och frihet är cyklisk, så tror ju jag mig uppfatta att den makrotrenden är ändå uppgående i frihetlig riktning. Det räcker ju om du går tillbaka till hur såg piken av frihet ut på 1200-talet. Inte speciellt fritt, men liksom botten. Av när 1200-talet var som mest repressivt, då är det ju extremt dystert. Och går du fram till 1800-talet då och säger så att ja, när du hade botten av frihet på 1800-talet, inte speciellt kul, alltså vi hade statare här i landet fortfarande, i princip feodalsamhälle, men när friheten var som högst, då hade vi Johan August Gripenstedt och plötsligt liberaliserades liksom bankväsen och näringsliv och ekonomi, och så fantastisk utveckling från 1200 till 1800, och jag tror att vi rör oss i den riktningen även om det svänger upp och ner inom den här trenden så att säga. Mm. Frihet under ansvar. Friheten balanseras av ett ansvar. Du pratar om ansvarstagande. Mm. Det är någonting som är viktigt för dig. Det är därför jag kallar den här principen inga ursäkter. Alltså, och det handlar ju om dig själv. Ta inte och ursäkta din egen svaghet. Mm. Utan ta ansvar för att göra din egen situation bättre. Men om så att säga offerkulten står för ansvarslösheten, krävs det ett incitament för att locka fram ansvarstagandet? Det är en bra fråga. Jag tror att inom en population så har du alltid en normal fördelningskurva där du har ett gäng människor längst ut i ena änden som är supermotiverade, som alltid kommer att driva någonting framåt, även om du lever under en ganska liksom repressiv kyrkokultur och du är Copernicus, så kommer du ändå skriva den här boken liksom, för att du är liksom slutet på den kurvan. Och sen så i andra änden så har du människor som då är väldigt benägna att skylla på systemet, att falla in i systemet och liksom ta offerskapsrollen. Men sen så har du en väldigt, väldigt bred mitt av människor som kan gå lite grann i båda riktningarna och som väl, i de flesta tider är väl som folk är mest. Och den där gruppen är den som är mest påverkbar. Och där tror jag att det är viktigt, alltså att det är behjälpligt om samhället har incitamentstrukturer som driver människor i ansvarstagande riktning istället
för i offerskapsriktning. Och har du då, som vi har i Sverige nu och i delar av västvärlden, väldigt, väldigt starka drivkrafter i bidragssystemen. Alltså om du är en lågutbildad person i Sverige som har väldigt högutvecklad tjänsteekonomi, där arbetsmarknaden är reglerad på ett sätt som gör att om du inte är ganska högproduktiv så har du inte en chans att komma in på arbetsmarknaden alls. Eller det är väldigt svårt. Du kan få liksom städjobb och enklare typ av liksom praktiska jobb som bäst. Ja, då har du liksom ett par prisbasbelopp liksom som din lön, vilket då i många fall är mindre än vad du tjänar om du har bidragen. Och det är liksom, det här är ju inte mina siffror, det är folk som tittar på det här liksom, att om du då säger att du är en familj som har kommit hit liksom från ett annat land, har en svår situation för att komma in på arbetsmarknaden, men får lägenheten betald och liksom barnbidrag och sådär, och sen så får ena parten jobb, att det som händer då är att du får det jobbet som kanske inte ger dig liksom mer pengar än ditt bidrag, men du förlorar dessutom rätten till din lägenheten som staten betalar. Då har du för många drivkrafter som driver folk in, alltså som binder fast folk som kanske inte ens vill vara i det här offerskapet, att man sitter och då blir beroende av de här stöden. Så att där menar jag att politiken är viktig just för den här mitten på kurvan, folk som kanske inte instinktivt känner, identifierar sig som vare sig offer, för det finns ju de som gillar det liksom. Och se på mig, jag får min uppmärksamhet genom liksom att odla den här offerpersonligheten, men att de inte heller är liksom Copernicus, utan bara en vanlig person som kan påverkas av samhällsattityden. Och där måste vi göra ett korrigeringsarbete i min mening. Breda mitten, det är Annie Lööfs sympatisörer. De har approprierat den breda mitten som begrepp. Hur bred kan mitten bli? Det beror väl på vem som upprättar definitionen av vad mitten är. Jag håller ju inte med om Annies definition. Så att, Men mittens rike, det är Sverige. Det ligger väl någonting i det, så tillvida att jag menar, vi är ett folk som gillar lagom begreppen. Så där är vi väl i mitten på något sätt. Men samtidigt kulturellt sett liksom, så är vi ju inte alls i mitten. Utan vi, jag menar, World Value Survey-demografin, vi är ju längst upp i högra hörnet. Extremt sekulära, extremt individualistiska, hög tillit, liksom, låg korruption. Sverige ser ju inte alls, alltså, vi är nästan helt unika. Så att mitten, det, it's all in your head. Kapitel 4, rubrik, var flexibel. Du flyttar hem till Sverige från England när du får barn. Du tar upp det här och inser att det gör dig mottaglig för kritik. Nu passar det att komma hem till den trygga svenska staten. Ja. Hur försvarar du dig? Alltså, som jag skriver i boken, så det var ju viktigt för mig att tydliggöra det, just för att vi ville ha närheten till våra nyfödda flickors farföräldrar och morföräldrar. Och vi behövde deras hjälp också. Jag tror absolut på extended family. Alltså, jag gillar familjeenheten, jag gillar civilsamhället, grannsämja och sådana saker. Jag tycker allt det där är liksom fina grejer. Och det är klart, när man har två små barn och jag är egenföretagare, så var det superjobbigt för oss att vara i England. Men det hade inte blivit speciellt mycket bättre för oss att flytta till, förlåt mig, fucking Malmö för att få barnbidrag. Det hade på intet sätt gjort min situation bättre. Vad som däremot gjorde den bättre, det var att barnen fick lära känna och sina mor- och farföräldrar, och vi fick deras stöd. Så därför flyttade vi hem. Jag tog inte emot någon, liksom, några stöd överhuvudtaget. För jag tycker helt enkelt inte, jag tycker det är moraliskt fel. Hungrig.se. Ja. Kan du berätta lite om det här? Ja, alltså idén bakom Hungrig.se var när jag och min fru kom hem till Sverige från London, så var omställningen väldigt stor då, eftersom vi var ju fjättrade i hemmet huvudsakligen med två små bebisar. Vi har ju tvillingar då. Och då upptäckte vi det att det fanns inte speciellt mycket mat man kunde få levererad hem. För att det var vi vana vid från London, att man kunde ringa en restaurang och så kom det en kille på en moped liksom, med en Tom Yum-soppa. Men i Sverige då, när vi kom, det här var 2011, då fanns det bara pizza. Det fanns hela marknaden dominerades av två företag. Det ena hette Online Pizza och det andra hette Pizza Online. Sen köpte Online Pizza Pizza Online och så blev allting Online Pizza.
Och då tyckte jag mig identifiera en nisch i marknaden, för jag tänkte, det måste ju finnas fler människor som jag, som typ är medelklass, på väg mot övre medelklass, som har tillräckligt mycket pengar för att tycka att det är en rimlig grej att kunna beställa hem middag ibland, för att vi har lite mycket livspussel. Och då startade vi hungrig.se som en reaktion på det. Så att jag ville kontraktera andra restauranger, bättre restauranger, kvalitetsrestauranger på vårt system, så att man kunde då, min dröm, liksom min pitch när vi liksom höll på att drömma ihop det här, det var att från idé till liksom servering av konfiterade anklår på 45 minuter. En rolig episod är den här chauffören som råkar äta upp kundens mat. Ja. Det måste vara början till slutet alltså. Jag har så många, vi hade kunnat sitta en hel dag och jag hade kunnat ha så många sådana här sjuka historier. Alltså försöka koordinera alla de här färgstarka individerna liksom. Du vet, jag har träffat hela Sveriges krögare typ. Jag tror jag har definitivt åkt till 300 restauranger i Sverige och träffat ägarna till de här restaurangerna. Små, stora, mellan liksom. Jag var ute med Pontus Fritjof här i Stockholm liksom, när vi var helt nya liksom. Som beundrade så här mitt försök att göra någonting nytt, men samtidigt bara avfärdade mig så liksom, du fattar inte hur branschen funkar så. Men som sagt, det är ju 15 år sedan snart liksom. Men alla dessa liksom, små lokala thai-restauranger, kebabställen, indier. Jag har så mycket sjuka berättelser från den tiden. Jag brukar liksom droppa nuggets ur det där när jag är så ute med kompisar liksom, för att det finns en hel svit. Men det är lätt, alltså, alla de här mötena har varit super. Jag är jätteglad, för jag lärde mig hela liksom, restaurangbranschen under den tiden samtidigt som det var asjobbigt. Det var något av det jobbigaste jag har gjort faktiskt hela mitt liv. Hur mycket kyckling är det en sån här kycklingnugget? Det kan jag inte svara på det. Femte kapitlet. Agera aktivt. Ja. Du börjar göra filmer. Du har en YouTube-kanal som har vuxit rejält sedan du startade för 5 år sedan. Du har idag 118 000 prenumeranter på YouTube. Ja, det stämmer nog. Ja. Med obruten punktlighet, eller om man så vill, med en dåres envishet. Ja, det är nog mer det sista, om du frågar min fru. Lägger du varje lördag klockan 8 ut en ny film? Varför? Det gör jag därför att jag bestämde mig för just för att agera aktivt. Jag fattade ett beslut att jag skulle göra det där. Efter att, säg så här, jag måste backtracka lite grann. Jag ville ju då kommunicera mina liksom, marknadsliberala värden till folk. Så jag höll på med det där ett tag i sociala medier. Och sen så la jag ut en video där jag förklarade skillnaden på vinst och utdelning. Och den blev väldigt väl mottagen. Så då gjorde jag en video till och då började folk skriva till mig så att wow, du är så pedagogisk, jag hade ingen aning om det här, kan du inte fortsätta? Och då tänkte jag så att det här, jag tyckte det var jättekul att jobba med och göra de här filmerna. Och jag är liksom på en bra dag en hygglig pedagog. Så jag tänkte att men det här är ju liksom min grej, mitt nästa projekt efter att jag slutat liksom hålla på och åka runt till alla restaurangägare i hela landet. Så att då började jag göra filmer och då fattade jag tidigt beslutet att man måste ha, precis som när du bygger upp en verksamhet, hög och långsiktig självdisciplin. Så då bestämde jag det att jag ska publicera no matter what varje lördag morgon, så ska det komma en ny film varje vecka. Och det har jag hållit utan att missa en enda på 5 års tid. Oavsett om jag har till och med varit sjuk eller annat. Så här skriver du. Jag roas av att klä av samhällsdebattens bigotta och uppblåsta fariser. Och när jag insåg att den borgerliga karikatyr jag iklätt mig retade gallfeber på somliga meningsmotståndare, sporrades jag att dra det hela ett steg längre. Mm. Du nämnde champagne. Ett av dina program, Champagne med Henrik, inleds med att en gäst får sabrera champagne. Ja, det stämmer. Du vill skoja med bilden av dig själv som den här högermannen, stofilen. Ja. Föredrar du att leva jetset liv? Det hade säkert varit supernice om man hade såna pengar. Så att man kunde åka swisha runt i ett häftigt flygplan och
kliva ur helikoptrar på nattklubbars tak, landningsplats och sådana grejer. Men alltså, det är också en grej att folk uppfattar ju ibland att som entreprenör blir man, om man är framgångsrik, så tjänar man jättemycket pengar. Det är inte sant. I allmänhet, de som tjänar pengar, det är private equity-människor. Alltså de som tar över liksom det entreprenören har skapat som en bra idé. Och sen så accelererar de och förädlar det. Men det är klart, jag har tjänat lite pengar, men jag har dessvärre inte råd med något jetset-liv överhuvudtaget. Så att den här figuren som jag har skapat, eller min persona, den är ju ungefär så som jag är på riktigt också. Men jag har skruvat upp volymen till 11, så att jag har förstärkt, jag har gjort en karikatyr av mig själv lite grann. Mm. Idag har vi volym 7 ungefär. Ja, du säger det. Du gillar ju att vara välklädd. Ja. Även idag så är du tjusig här med kavaj, och det är väst, slips och näsduk. Mm. När får man se dig i jeans och t-shirt? Alltså jeans har jag inte och speciellt. Jag vet knappt om jag har ett par jeans faktiskt. Det kan jag ha i någon låda någonstans, det vet jag inte ens. Så att jeansen lär du inte få se, men sommartid så kan du väl se mig i en tisha om jag liksom ska jobba i trädgården eller sådär. Det är inte som att jag går runt som en heltidsgreve sådär och bara liksom klipper en ros liksom. Utan jag tycker om att vara ute och göra grejer, och då är det klart, om jag är ute och joggar eller om jag jobbar i trädgården så kanske jag har en tisha. Entreprenör var ju en etikett som du kunde tänka och sätta dig på dig själv. Ja. Varför behövs entreprenörer? Ja, jag uppfattar att entreprenör är det ord vi använder i moderniteten för att beskriva de individer i en population som är civilisationens motor. Det som driver utvecklingen framåt. Entreprenören, ordet entreprenör kommer från franskans, som är entré och prendre, en sammansättning som är liksom den som entré, alltså du gör entré för, du kommer in först, och prendre är att greppa tag, att är den som kommer in och greppar någonting först. Och går man ändå längre tillbaka rent etymologiskt, så kommer det faktiskt från ett sanskrit ord som är entreprena, och det betyder självmotiverad. Kan alla bli entreprenörer? Det tror jag inte. Lika lite som alla kan bli rockstjärnor eller toppidrottsmän. Däremot så tror jag att de flesta kan lära sig att springa lite snabbare än vad de gör, och hoppa lite högre än vad de gör, och spela hyfsad gitarr om man övar flitigt. Så det finns definitivt ju liksom en schattering. Liksom. De flesta av oss, mig själv definitivt inkluderad, kommer aldrig att bli någon Steve Jobs-figur. Men i vårt eget lilla hörn i världen kan man ändå göra stor skillnad bara genom att göra någonting, jämfört med att man kanske inte förverkligar sig själv på något sätt alls. Vad ska de som inte passar som entreprenörer göra? De ska väl försöka hitta en plats i samhällsekonomin där deras talanger kommer till bäst utnyttjande på ett sätt som både gör att de känner glädjen av att fullödigt få använda de kompetenser man har, och deras arbete också kommer hela samhället till godo. Jag är en firm believer i att det som skapar glädje, det är liksom inte att, oavsett om du är rik och har fått pengar och ligger och flyter i en badring i en liksom swimmingpool, eller om du lever i ett bidragskollektiv och bara går hemma och sitter och kollar på liksom daytime två loopor hela dagarna. Jag tror den passiviteten tror jag gör ytterst få människor egentligen lyckliga. Jag tror, och det här är mitt perspektiv, att människor i allmänhet behöver känna mening. Att de behövs eller betyder någonting. Så att det är nog inte så viktigt precis vad din roll är, men att du hittar en plats där du blir användbar på ett meningsfullt sätt. Du har använt begreppet självförverkligande här. Är det någonting som du ser positivt på, att man förverkligar sig själv? Ja, jag tycker att det är nog en del av liksom människans innersta drift. Att förstå sig själv och utveckla sig själv.
Jag tror faktiskt att det är typ ett existentiellt imperativ för egentligen för allt levande. Allt som lever på den här planeten försöker multiplicera sig själv och öka sin egen civilisation i den mån som du nu kan säga att myror har en slags civilisation till exempel. Jag menar, du kan fråga myrorna, varför vill ni bygga en större stack? Varför vill ni ha fler myrstackar? Därför att det är liksom en intrinsikal impuls i själva DNA-molekylerna att reproducera sig. Men står självförverkligande i ett motsatsförhållande till filantropi till exempel? Nej, absolut inte. Självförverkligande innebär ju, alltså det är ju inte en egoistisk impuls, utan det är, jag tror att det är en existentiell impuls som handlar om i grund och botten att börja med att försöka förstå sig själv och förstå tillvaron man existerar i. Och genom att ha den förståelsen bättre kunna snäva in vad som faktiskt är meningsskapande. Och sedan agera på den impulsen, så att självförverkligandet kommer hela civilisationen och även kollektivet till godo. Och jag menar, titta på framgångsrika individer som liksom först förverkligar enklare mål som kanske handlar om att bygga en business eller bli framgångsrika inom ett skrå. Och sedan kanske sedan förverkligar ambitionen att bli ekonomiskt oberoende. Nästa sak som de människorna gör nästan alltid, att de börjar tänka på, men vad är nästa steg efter att nu har jag det här? Jag behöver aldrig mer tänka på att jag inte har råd med att gå ut och käka lunch eller ens flyga någonstans på den här planeten. Men vad är nästa sak? Ja, men självförverkligande i allmänhet landar folk i större frågor. I Elon Musks fall, hur ska vi göra mänskligheten till liksom ett interplanetärt släkte, så att vi bygger en rymdbas på Mars? Jättekul tycker jag. Think big. För andra som Bill Gates till exempel, han håller på att försöka utplåna malaria. Så jag tror att det där går hand i hand. Om vi stannar på jorden, kanske Sverige rent av, hur ska samhället ta hand om sina svaga? Med ett stort och uppriktigt hjärta som springer ur en individuell moral. Jag ska artikulera det så att det blir tydligt. Om jag går ut på gatan liksom, och liksom i den lilla byn där jag bor och jag ser någon som ligger ner på marken, då går jag fram till den personen och ser hur det är fatt. Liksom, behöver jag ringa en ambulans? Vad ska vi göra? I ett samhälle som har institutionaliserat moralen så går folk ibland förbi människor som är skadade för att de tänker, det är väl någon som tar hand om det där. Jag menar att sättet man bäst tar hand om de svagaste är genom att de som är i beröring med de som är svagaste i sin egna lokalsamhälle, i civilsamhället, bör bry sig om dem. Och att den institutionaliserade omhändertagandet ibland blir så jäkla kyligt att jag blir mörkrädd, både för vad det gör med människorna som borde ha utvecklat en moral så att de brydde sig om sin nästa själva i direkt relation, men också hur den vård ser ut som man får från en vertikalt institutionaliserad omsorgsfunktion. Kan vi lita på att civilsamhället träder in om staten träder tillbaka? Det tror jag utan minsta tvekan är vad som händer omedelbart. Alltså, så fort staten inte lägger sina liksom kladdiga fingrar med fullt av marionetttrådar och skattemedel in i olika sektorer, så börjar de lösa sig själva direkt. Alltså, då uppstår det till och med i DDR, som levde under planekonomi, vilket är ett förfärligt förtryck, så uppstod det ju en underjordisk ekonomi. För att folk, det planekonomiska systemet i DDR fungerade så illa att folk, även i partiet, började se mellan fingrarna på att det fanns en svart marknadsekonomi under alltihop som typ löste de riktiga problemen. Att folk kunde få ett nytt par skor till sina döttrar liksom, fast det var typ slut i de officiella produktionskanalerna och liknande. Så jag tror ju att den där typen av liksom
grundkapitalism är liksom ett grundläggande darwinistiskt tillstånd som finns överallt, och det enda som kan, det som dämpar det eller blockerar det, det är ju bara institutionaliserat våld, när du har liksom en aggressiv stat som försöker blockera och aktivt arbeta för att förhindra det. Mm. Men många tycks se staten som någonting positivt, och de fruktar snarare att utan staten så krackelerar allt. Mm. Vad händer till exempel om vi inte har något SVT? Ja, utan ett SVT, om vi föreställer oss den situationen, då tror jag att det direkt hade uppstått ett behov, ett marknadsbehov och ett marknadsutrymme som hade gjort att det hade startats en uppsjö nya initiativ för att fylla det utrymmet som nu ligger i skuggan av de här kolossala skattesubventionerna. Så att när folk gör den här argumentationen så utgår de då från olika, jag menar, Sveriges Television eller hela public service hade ju monopolställning fram tills ganska nyligen. Och ett liknande monopol i Systembolaget. Då har du i allmänhet en argumentation som är så att, ja men om vi tar bort det här, då får du ingen melodifestival, eller då får du inte det här för tusan bövlar. Alltså, det där är en fråga om att du ser ju bara det som redan finns. Det här formulerades jättebra av en av de här franska liberala tänkarna som heter Frédéric Bastiat. Han skrev en liten jättefin pamflett som heter Det man ser och det man inte ser i slutet på 1700-talet. Och det han menar där är att du ser bara det som finns. Och har du en mediekoloss då som Sveriges Television på liksom strax över 9 miljarder kronor varje år, ja men då ser du ju bara den och säger att ja, det är klart vi måste ha den här kolossen, för annars skulle vi inte ha någon bra medierapportering. Ja men du ser ju inte alla företag som aldrig startas, all nyhetsförmedling, all journalistisk begåvning som inte tas tillvara på grund av att vi har den här ordningen. Så det är ju som att du reser ett enormt solskydd av skattepengar över en liten täppa som annars hade kunnat frambringa alla typer av både grödor och blommor, men som nu inte får frodas. Du föreslår något liknande en nattväktarstat. Vilka funktioner tillhandahåller staten i ditt idealsamhälle? Alltså om jag ska vara helt allvarlig, liksom, folk talar, och det är ganska ofta så att yngre killar vill snacka om liksom den här typen av grejer. Så här. Jag betraktar inte liksom den libertarianism som jag ibland har sagt mig företräda. Jag använder inte det begreppet så mycket på mig själv längre, utan jag brukar mer säga att jag är liksom klassisk liberal av den österrikiska skolan. Jag betraktar inte nödvändigtvis det här som ett realpolitiskt policyförslag, utan mer som ett ideologiskt rättesnöre. Men i princip så är det väl så att jag tycker att det finns fog för att i Sverige, som har en så fruktansvärt svullen förvaltning, att man skulle kunna trimma ner det och titta på vilka är kärnfunktionerna som vi vill ha i staten och hur väl utför den dem. Och det jag betraktar som kärnvärden, det är då att vi ska ha en ordningsmakt som upprätthåller lagen. Vi behöver ha ett rättsväsende som prövar och utvecklar lagen. Vi behöver ha en försvarsmakt som upprätthåller landets integritet och de friheter som vi har kommit överens om. Efter det är egentligen allting bara en förhandlingsfråga om hur mycket du vill kollektivisera och hur mycket du vill ha privat. Finns det någon fråga där du frångår dina liberala principer? Det finns det säkert. Det finns det säkert mängder av exempel på. Hur ser du på legalisering av narkotika? Jag är för det, av både principiella och praktiska skäl. Du är alltså knarkliberal? Ja. Hur förhåller du dig till sexarbete? Jag är för en legalisering där också, precis som de flesta sexarbetare själva är. Där finns en sammanblandning i den svenska debatten där man ibland blandar ihop trafficking och otillbörlig liksom förtryck med en fullt legitim liksom tjänsteportfölj som kan vara av intim karaktär. Och i synnerhet bör man ju ta fasta på att jag har ju pratat i samband med att jag har gjort research och videofilmer om det här.
Jag har pratat med människor som är aktiva liksom sexarbetare som hatar den svenska repressiva lagstiftningen. För det de vill bli beskattade så att de kommer in i systemen på ett rimligt sätt och kan börja ha så här pensionsgrundande inkomster och sådär. De upplever sig ju mer otrygga av att du har den här repressiva synen på det de då väljer att göra utan förtryck. Hur ställer du dig i vapenfrågor? Går det att tala om liberala vapenlagar? Ja, det kan man väl göra. Alltså, om man ska göra frågan enkel så är det så att jag är inte en stor vapenentusiast. Vi säger ju det är en big deal för dem. Men liksom, jag kan titta på frågan rent principiellt. För inte så länge sedan, säg 60-70 år sedan, så kunde du faktiskt gå in i en järnhandel och köpa en hagelbrakare. Det var ingen som reflekterade över att det var något speciellt konstigt med det. Och vi hade inte en massa skolskjutningar eller vansinnesdåd i samhällena bara för att folk hade en hagelbössa. Men idag så har en ideologisk förskjutning ägt rum som har gjort att vi som befolkning har blivit våra egna poliser. Där folk bara fylls av fasa vid tanken på att men inte skulle väl jag kunna anförtros detta att ha ett eldvapen i mitt hem. Det kan du väl? 99% av alla är ju helt rimliga människor som inte vill ha ihjäl folk. Alltså, det är ju superkonstigt att ha så lågt självförtroende att du tänker att jag kan inte ha en hagelbössa hemma. Hon är säkrad, gamla Bettan. Han har väl ett armborst, va? Är frihet synonymt med låg skatt? Inte synonymt, men hög skatt minskar friheten. Vad är en rimlig skattesats? Realpolitiskt så säger jag så här, nu är jag bara ett policyförslag. Vet du vad? 20% flat rate, platt skatt, across the board. Då tycker jag, då hade vi varit hemma. Då hade Sverige blivit världens mest framgångsrika innovationsekonomi på en generation. Men det är väl sexigt att betala skatt? Your kink is not my kink, but your kink is okay. Princip 6, bryt vanor. Ja. Alexander-tekniken har du studerat. Inhibering, det är ju ett förhållningssätt där. Mm. Du får en del arga kommentarer i sociala medier ibland, i glåpord. Hur bemöter man dem? Jag tänker som min pappa faktiskt rådde mig. Han sa till mig så här för ett par år sedan när min YouTube-kanal hade blivit ganska stor. Då sa han så här: min son, du har nu en större församling än vad jag någonsin har haft. Led dem med kärlek. Så att jag har faktiskt det som honnörsord. Jag försöker leda dem med kärlek och ibland så ger man väl något tjuvnyp tillbaka också. Liksom. Så här på Twitter är ju folk liksom ibland nästan komiskt odrägliga. men i allmänhet så det går bra, det gör inte så mycket. Faktum är att genom att vara väldigt tålmodig så har jag nog faktiskt lyckats få en del av dem att kanske bli lite mindre kategoriska och lite mer benägna att pröva ett bredare ideologiskt spektrum liksom. Det är ju alltså, jag är ju universellt älskad egentligen. Liksom. Nästan alla tycker om mig. De som har svårt med mig, det är några väldigt, väldigt perifera gestalter på både vänster och höger sida. Sjunde och avslutande principen. Lid medvetet. Mm. Den danske prinsen Hamlet resonerar i början av tredje akten i pjäsen av Shakespeare. Mån ädlare att lida och fördra ett vidrigt ödeshugg och pilar, eller ta till vapen mot ett hav av plågor och dräpa dem beslutsamt. Kan man vinna alla strider? Du, jag måste säga, det där är så vackert till och med i sin översättning att jag får gåshud över hela kroppen av att höra orden. Alltså, att lyckas göra vad Shakespeare gjorde, att skriva de här pjäserna på sätt som inte bara överlevt tiden utan även överlever liksom en översättning till någonting som är så begränsat som det svenska språket på ett sätt så att orden har sådan kraft. I sanning, en genial mästares precision. Ja, det måste bara sägas. Men det där är ju en form av stoicism, skulle man väl kunna reducera det till. Men jag kommer inte från stoiskt håll från början, utan det här är ju liksom en...
Det här är ju helt enkelt bara ett effektivt sätt att förhålla sig just till att välja, inte offerskapet, utan självförverkligandet, oavsett. För att det är nämligen så här, Rasmus, att förr eller senare så kommer någonting att ta livet av både dig och mig. Oavsett all möda vi gör oss här under solen. Och därför är en del av livet kantat av lidande, hur vi än gör. Sorg över att människor vi älskar tas ifrån oss. Sjukdomar som gör ingrepp i vår egen autonomi på olika sätt. Olyckshändelser, tragedier. Inget av detta går att undkomma. Men man kan välja i någon mån hur man förhåller sig till det som händer. Det för oss osökt in på din passionshistoria. Vi börjar lite lättsamt. Du är glutenallergiker. Det stämmer, ja. Precis. Det är därför jag sitter och äter den här gräddmunken. På restaurang tvingas du ställa machofrågan. Ja, vad har ni som är glutenfritt? Kanske det är något av det minst romantiska man kan säga efter att man precis... Alltså, kan vi få in en flaska Chateau Neuf du Pape? Och vad har ni som är glutenfritt? Den här insikten om glutenallergin kommer ju relativt tidigt i ditt liv. Våren 2014 hoppar du över ett staket. Vad händer? Jag börjar bryta mina revben då i den vevan. Hejvilt. och sen så då tyckte jag ju så att gud vad gubbskrutt jag är, det här är ju verkligen pinsamt egentligen. Men sen så bröt jag revbenen om och om igen liksom under en tid liksom. Du frågar dig hur dessa benbrott uppstår. 2020 får du svaret av en kvinna med en rökröst liknande Karin Halvardssons. Ja. Gula bländcirkeln sluts. Precis. Vilken diagnos ställer hon? Alltså, jag har ju alltså långt framskriden osteoporos. Vilket är alltså benskörhet. Och det är då antagligen, tror de, till följd av min glutenallergi som var liksom obehandlad tills jag var 11. Och om man har obehandlad glutenintolerans så leder det till liksom svårigheter att ta upp och absorbera näringsämnen på ett rimligt sätt. Och skelettet mineraliseras alltså i barndomen från att du är liten upp till kanske 10-11 års ålder ungefär. Och jag fick helt enkelt inte i mitt skelett tillräckligt mycket mineraler. Då antagligen på grund av att mitt matsmältningssystem inte fungerade som det skulle. Så nu har jag svagt skelett då som följd. Och då är det så här att skelettet börjar brytas ner hos alla människor efter 25 års ålder. Men om man då har ett rimligt utgångsläge med mycket mineraler så börjar inte skelettets svaghet uppvisa sig förrän man är kanske i 70 års åldern. Men i mitt fall så började det dyka upp då i 40 års åldern på grund av att jag helt enkelt har väldigt usla testvärden. Den här kvinnan berättar om dina dåliga värden med entusiasm. Ja, alltså jag ska ju inte liksom hänga ut någon eller lasta henne för det liksom. Men de tyckte att jag var ju liksom helt enkelt medicinskt intressant. För det var så att jag frågade ju så här, men hur det står här att jag har, med anledning av dina dåliga testvärden vill vi att du kommer in liksom för ett samtal liksom, så hur dåliga, alltså har jag, det står väldigt dåliga. Och så, ja, väldigt väldigt dåliga. Och liksom så här, det vi tycker det är under att du ens kan stå på benen liksom. Och då blev jag ju väldigt orolig förstås. Du kontaktar en annan läkare för att få dennes utlåtande och han är lika entusiastisk som den första. Ja, han trodde ju inte på de första. Jag gick till en privatläkare för jag ville ha en second opinion. Bara för att se så det inte var någonting att de hade mätt fel eller sådär. Så att han trodde inte på värdena och sen gjorde han egna tester och sen blev han lika så... Det är verkligen helt otroligt liksom att du kan ha så dåliga värden och ändå sitta här. Hur ser prognosen ut för dig? Den är väl dessvärre inte speciellt bra. För det finns inte så mycket man kan göra åt. Man får en form av behandling som är liksom bifosfonat. Som är ett dropp de ger ändå som är en form av gegga som
förhindrar ytterligare mineralförlust ur skelettet, det klistrar igen det liksom. Så det är som en bromsmedicin kan man säga, som de ger till gamla damer då huvudsakligen, och mig då. Så att jag är bräcklig helt enkelt, mår utmärkt. Det här är ju ingenting som jag känner av. Men det kommer inte bli bättre. Du skriver: jag undanber mig därför sorg och deltagande och uppmanar istället alla läsare att konvertera eventuell sympati till glädje och produktivitet som kommer hela civilisationen till godo. Mm. Du pratade om stoicism. Måste du vara så stoisk? Nej, det måste jag inte. Men på vilket sätt blir någonting bättre av att folk skulle liksom cry me a fucking river? Det finns människor som har tusentals värre problem än vad jag har. Barn får cancer, liksom oskyldiga människor blir påkörda, nedskjutna, allting. Det finns en massa jäkelskap. Att jag har ett kastskelett, alltså jag är det minsta av offer. Men det är en tråkig sak. En anledning till att jag delar med mig av det här, det är att vända det till något positivt genom att göra det till ett exempel. Och att jag hanterar det på detta sätt. Jag vägrar bli betraktad som ett offer. Men jag vill också att folk kan... Det vore orimligt att göra en självbiografisk bok utan att ha det med. Utan jag måste bara säga att look, så här är det. Och vet du vad? Någonting kommer att hända dig också förr eller senare. I'm sorry to say. Och då vill vi försöka kultivera ett förhållningssätt som är konstruktivt och inte liksom degenerativt och självömkande. Du avslutar varje kapitel i den här boken med att ge uppgifter till läsaren. Ja, som ingen gör, garanterat. I det här kapitlet, övningen att inte berätta om sin smärta, det vill säga att inte lägga upp en bild på det bandagerade benet på Instagram. I något annat kapitel kan det vara att man ska dricka te istället för kaffe, läsa en bok istället för att gå på gymmet eller hålla ordning i socklådan. Mm. Ställa sig i Hammarbys hejaklack istället för AIKs och så vidare. Ja. Är det här en självhjälpsbok? På ett sätt så tror jag den skulle kunna sorteras under rubriken självhjälp, precis. Men jag vill samtidigt mena att den är så avvikande i sitt innehåll att om en average självhjälpsboksläsare köpte den skulle de antagligen bli djupt missbelåtna med den. Så att den är riktad till en helt annan kategori människor. Det finns inget hippie shit i den här boken. Den är rätt hardcore. Vi var inne på dina YouTube-filmer. Din senaste film heter Migrationens pris. Det stämmer. Kan man säga att migrationsproblemen ger belägg för att den enes frihet kan innebära den andres ofrihet? Så kan det vara. Men jag tror att det principiella felet här är att migration inte är ett enhetligt fenomen. Det finns definitivt och ovedersägligen en stor kraft i migration. Så länge det är människor som är kompetenta som rör sig till olika ställen där de blir ändå mer kompetenta eller värdeökande. Migrationens pris som jag talar om, det är specifikt riktat mot då den migrationspolitik som Sverige hade. Det vill säga att vi då har en situation med världens mest frikostiga välfärdssystem som är skattegrundade. Och sedan har en migration som präglas av människor som står kompetensmässigt så långt ifrån den svenska arbetsmarknaden så att det blir nästan omöjligt för dem att bli bidragande. Och då i det fallet så är liksom, vad ska man säga, investeringshorisonten på en eventuell liksom kraftavkastning på det här blir så lång att den metafor som man nästan skulle kunna använda är att det är som en överrekrytering, vilket skapar ett overhead som blir ohållbart för hela verksamheten. Du vet, det är som att om du och jag hade en business tillsammans och så har vi en kalkyl, liksom. Säg att vi har 10 anställda och varje anställd i ett välmående bolag ska liksom addera ungefär 1 miljon i omsättning på bolaget för att det ska vara rimligt. Sen så kommer du in till mig liksom efter helgen sådär: Henke, sitter du ner? Vi kommer att bli miljardärer. Jag har precis anställt 1 miljon människor.
Så jag sa, okej, det kommer en del kostnader med att liksom driftsätta 1 miljon människor. Så att, nej, men alltså, vi gör ju 1 miljon i omsättning per människa. Det här, nu blir det miljardomsättning. Det är överrekrytering. Du måste ha ekonomin för att utveckla alla resurser som du tar in i en verksamhet. Så att de hittar platsen, får redskapen för att bli produktiva och verksamheten måste ha kapaciteten att växa på rätt sätt, en massa olika saker. Så att min kritik är inte mot liksom migrationen som fenomen, utan på den vårdslösa hantering som Sverige har uttryckt både mot de människor som vi har tagit hit och mot det innevarande skattekollektivet liksom, som man lyckades då slå i föreställningen att det här skulle vara en vinstaffär, men det visar sig att det har varit jättedyrt och det kommer att belasta oss både ekonomiskt, socialt under många, många decennier. Vilken frihetlig princip stödde sig Fredrik Reinfeldt på när han vädjade till svenskarna att öppna sina hjärtan? Han stöttade sig väl främst på Moa Berglöf i det ögonblicket. Den här tjejen som skriver för Sydsvenskan. Du menar den här klassiska liberalen? Ja, vad man nu ska kalla vad Sydsvenskan har blivit för någonting. Jag försöker alltid vara välvilligt inställd, men lättbegripligt är det inte vad det där gänget har hamnat någonstans, i min mening. Nej, men alltså, för att besvara din fråga, Reinfeldts tal vädjade ju till just hjärtat. Det var ju en emotionell förankring. Jag menar, där man sa att nu blir det nog dyrt. Det kommer inte finnas utrymme för så mycket annat än det här framöver. Och det var ju då ett läge där kanske för första gången det började artikuleras tydligt i realpolitiska termer. Och jag tror att det var också det som kostade alliansen valet. Du avslutar din film med att konstatera att förödmjukelsens tid är kommen. Mm. Vad innebär det? Ja, det är ju bara sätt att försöka sätta liksom en liten poetisk touch på det hela. Alltså, där citerar jag ju ett Jesusord där Jesus ondgör sig över de skriftlärda och fariseernas förfänglighet i dåtidens Jerusalem. Allt de gör är gör de för att de vill få andras beundran och liknande. Och jag menar, jag drar en liten visuell parallell där till att det har ju varit och länge en väldigt gångbar attityd i media att ha ett väldigt offentligt blödande hjärta. Och det där påminner mig om fariseerna. Men Jesus menar ju då att fariseerna kommer att förödmjukas liksom, när sanningens klocka klämtar. Och någonstans så är väl liksom då Sveriges ekonomiska läge nu liksom, som Svenskt Näringsliv redovisade i sin rapport som kom för 2 veckor sedan ungefär, där de räknar på att då det utanförskap som har upprättats i Sverige sedan 2015 nu ser ut att kosta ungefär 270 miljarder kronor årligen, vilket är en, hur man än vrider och vänder på det, definitivt en betydande bidragande orsak till att Sverige har lägst tillväxtutveckling i hela Europa just nu. Vad skiljer dig från månglaren i templet? Att jag inte skulle få för mig att försöka börja sälja saker i andliga rum. Poängen med månglarna i templet är ju att de profaniserar en plats som är helig. Det finns saker som är existentiellt betydelsefulla som kan förfulas genom att de paketeras och förses med en massa klister och bjällror och paljetter som gör att själva det underliggande värdet döljs och försvårar människor som söker efter detta värdes närmande till det. Därför i mig själv framförallt så är jag varsam med att vårda det som är existentiellt viktigt för mig från det som då gärna blir den grälla marknadens logik som skänker mycket välstånd, men att det också finns en plats som är intim och privat som har med livets mening att göra. Mm. Du har som sagt 118 000 följare på YouTube
och är med andra ord en betydande opinionsbildare, en maktfaktor. Mm. Makt korrumperar, sägs det. Har du kunnat avstå från att missbruka din makt? Jag hoppas det. Jag tror det. Jag är ju helt oberoende. Jag har inga lojalitetsband och ingen finansiering. Det finns ingen som styr mig ekonomiskt eller så, utan jag är fristående. Så jag säger det jag tycker själv. Sen så är jag ju öppen med att jag inte försöker vara neutral, utan att jag kommer från liksom en marknadsliberal perspektiv när jag säger mina saker. Så att det är jag ju helt öppen med. Men det du talar om är ju korruption. Och korruption skulle ju i så fall handla om att jag skulle börja anpassa det som är liksom det jag uppfattar som sant för det som vore opportunt. Och det vill jag mena att jag faktiskt inte gör. Bli fri, 7 principer för oberoende heter din bok. En person som använder sig av titlar liknande din, Jordan Peterson. Hur är ditt förhållande till honom? Jag gillade honom väldigt mycket när han liksom breakade på scenen så här 2016, 17, 18. Jag har inte följt honom så mycket på senare tid, men jag tycker att efter det här med att han liksom hamnar på någon drogavvänjningsvolta liksom och har blivit ganska konstig i min mening. Och nu är han ju väldigt tydligt liksom ganska hård konservativ och medverkar i lite konstiga sammanhang i min mening. Så jag har inte jättebra koll på honom, men jag tyckte mycket om hans första bok med hans 12 Rules for Life. Mm. Du vill ha en friare, roligare och vänligare värld. Ja, det vill jag. Är det möjligt att skapa en sån? Det är klart det är. Det gör vi ju hela tiden. Alltså att du och jag sitter här och pratar är ju en del i den lilla... Just nu så är vi en pixel i en större och större mosaik av olika saker som händer. Varje gång någon anstränger sig mycket för att försöka göra någonting som är bra, tänker efter när någon skriver en bok eller skriver en pjäs eller gör någonting fint för en annan människa, så bidrar vi till att göra den här civilisationen lite gladare och lite finare och lite bättre. Du är idag 48 år gammal, va? Du fyller år här precis i dagarna, eller har fyllt år? Eller? Jag fyllde år i måndags. Ja. Grattis i efterskott. Tack snälla. Hur har du så här långt förvaltat ditt pund? Vet du, som lutheran säger så här att jag aldrig känner mig liksom nöjd med hur jag förvaltar saker och ting. Men jag finner tillförsikt i att jag tror att jag blir bättre för varje dag som går på att förvalta mitt pund. När jag har en skriftlärd så här på armlängds avstånd så måste jag fråga den här liknelsen om talenterna. Matteus 13:12 kan man läsa: ty var och en som har, åt honom skall vara givet, så att han får över nog. Men den som icke har, från honom skall tagas också det han har. Mm. Då frågar jag mig, är Jesus en högerman? Vilken rolig take. Alltså, jag tror att just den, liksom, de verserna som du citerar där, då tror jag att det handlar om det man äger är tro. Detta är vad Jesus menar. Den som saknar tro, för honom kommer allting att tagas. Men den som har tro, till honom kommer allt att bli givet. Att köpa din bok, är det en gudig behaglig gärning? Så långt tror jag inte att vi ska sträcka oss. Men jag tänker att i all ödmjukhet så kanske det kan vara så att av alla de människor som lyssnar på mig så kanske det finns någon som hittar någonting i min bok som faktiskt gör att deras liv blir lite bättre. Du vet, jag ska säga en sak. Och det är så att man kan aldrig veta när man skapar stor impact själv. För att är man i beröring med människor, det har hänt mig flera gånger så att jag har träffat någon som jag kanske stött på för flera år sedan, som har varit på en av mina föreläsningar eller sådär, som då säger att den gången då för 4 år sedan när du sa det här,
Efter det så repade jag mod och gjorde det här och drog igång, gjorde den här förändringen i mitt liv, satte igång den här verksamheten och någonting, och nu har jag ett helt annat liv och jag vill tacka dig för det. Och då kan jag vara så att wow, jag kom knappt ihåg att jag var där och gjorde det liksom, att den där saken hände. Så att i varje möte finns det så stor kraft att skicka ut ringar på vattnet till andra människor. Och jag tänker att genom att ge ut en bok så blir det lite en konstant som ligger liksom, och ger ringar på vattnet. Och det kan ingen veta liksom, vad konsekvenserna av det blir. Men kanske någon enda person som kommer i kontakt med min bok får ett ögonblick av inspiration och gör någonting fantastiskt. Tänk vad kul det vore om det blev så. Vi hoppas att vi har kommit till beröring med människorna nu och att din bok gör det. Jag passar på att rekommendera den. Henrik Jönssons bok Bli fri, 7 principer för oberoende, kan köpas via hemsidan henrikjonsson.com eller förlagets hemsida samistatpublishing.se. Besök YouTube-kanalen Henrik Jönsson för underhållande folkbildning. Nya filmer varje vecka på lördagar klockan 8. Mm. Den tiden har jag ångrat många gånger, ska jag säga. Henrik är också kolumnist i Dagens Industri, Svenska Dagbladet och Göteborgs-Posten. Ta del av hans skrivande där. Henrik Jönsson, tack för att du kom hit. Rasmus, tack så mycket för att vi kom och vilket trevligt samtal. Tack Henrik, och tack till dig som lyssnar på SoundCloud, YouTube eller någon annan poddplattform. Om du satte värde på den här oberoende ordväxlingen får du gärna låta dina vänner höra den. Tack för stöd till produktionen. Ett alldeles fritt medium i den statliga radions skugga. Podden fyller 5 år. Avsnittet med Henrik Jönsson är det 50:e i ordningen. 5-årsjubileet firas med ett erbjudande i shoppen. Mellan den 8 och 15 mars är frakten på inköp i webbutiken fri om du skriver in rabattkoden AP50 i kassan. Besök rasmusdahlstedt.se/shop för hela sortimentet. Det går även bra att swisha till nummer 070-881-8591, 070-881-8591. PayPal och bankkonto är andra alternativ. Alla program samt information om hur du donerar finner du på hemsidan antipodden.se. Jag hoppas att vi hörs snart igen. Hej då!